konstaterar att det är 100 år sedan Per Anders Fogelström föddes och det uppmärksammas stort här i Stockholm under hela året. Bland annat med en nytolkning av Fogelströms Mina drömmar stad som sätts upp på Stockholms stadsteater. Kika på ett klipp ur föreställningen. Vi har några minuter på Dagens Ekos att vi kanske skulle få lite mer Stockholms nostalgi. Nej, tack, det är bra. Mina drömmars stad heter den då. Våra drömmars stad heter den nu. Välkomna Vanna Rosenberg och Leif André. Tack så mycket. Tack snälla. Vad kände ni när ni såg det här? Får jag höra? Jag blev rätt chockad för att det såg så otroligt häftigt ut, tycker jag. Ja, jättesnyggt. Det är nästan fascinerande. Är vi med där? Är vi med där, tänkte vi. Ni är det. Säger tack till Lovisa Thursson som har fotat och redigerat. Verkligen. Vad är det för historia ni berättar? Vanna får börja. Vi berättar en historia om Stockholm, om människan, om dess utveckling. Vår utveckling från 1860 fram till idag. Gör vi. Alla våra umbäranden och kampen för överlevnad. Det är hämtat från alla fem böckerna. Det är inte bara första Mina drömmar stad, utan hela sviten på fem böcker. Från 1860 till 1960, 100 års av allting om Stockholms historia också och om arbetarklassen också mycket. Om det här med den hela rörelsen som växte fram i slutet av 1860-talet och 1870-talet och när industrialismen kom och allt det här. Så att det är mycket det också där med och klassklyftor och vissa blir rika och vissa förblir fattiga och sådana saker. Så att, ja. Vad är det ni berättar om då? Vad händer? Ja, det som är fint och som jag tycker är en slags credo i den här föreställningen, det är så att vi kan inte drömma om verkligheten om vi inte minns varifrån vi kommer. Och det är nog viktigt i vårt arbete att vi har jobbat med det. Vad är det människor har kämpat för och fått offra och fått lida för att vi ska ta som självklart idag? Så att vi har de här karaktärerna som lyfts fram, som på något sätt får stå för olika individuella sorters strävanden. Och i deras möten. Det sägs också, det är faktiskt jag som säger repliken. Vi får inte glömma alla dessa som ser till att gjort vår dröm, vårt liv, vår stad möjlig. Alltså det är här också, att man får inte glömma det som har varit heller. Men ändå blicka framåt. Ja. Vad var det för Stockholm som fanns då? Oj, det var ju eländigt på vissa håll. Alltså mycket umbäranden, alltså folket som... Det vallfärdade så mycket folk till Stockholm också, som det har gjort i urminnes tider. Men det kom väldigt mycket folk under den här tiden. Och det fanns inte plats att bo. Det var ett riktigt bostadselände då också. Jag skulle säga det låter som idag. Man fick hysa in hos varandra och man fick sova väldigt, väldigt trångt. Och det var långa, långa arbetsdagar och 6 dagar i veckan och knappt ledig söndagar. Jobba hela året att hoppas. Så vi har ju fått det mycket, mycket bättre i alla fall. Det var tillfälliga arbeten. Man kom säsongsarbetare som kom också. Vandrande från landet. Invandrare. Och även om tiden är väldigt lång däremellan så finns det fortfarande likheter med idag. Förutom att vi har svårt att hitta bostad och många måste ha extra jobb för att klara av att betala hyra och allt vad det är. Vad ser ni för likheter då och nu?
Enorma likheter. Det är bara det att det vi kanske inte knökas in 7-8 i ett rum eller 15 i ett rum. Vi har liksom blivit av med vägglössen kanske. Men det, ja. Och kommunikation. Det finns någon slags standard. Fast klassklyftan har ju ökat den sista tiden också, måste man komma ihåg. Det finns ju intressant betraktelse om de här, om röda linjen från Mariatorget där jag bor ute i Norsborg. Medellivslängden har alltså är mycket lägre där och inkomsten ska vi inte ens prata om. Va? Och det är bara några stationer bort. Det är 20 minuters tunnelbaneresa bort. Va? Mm. Och det finns barnfattigdom och man vräker barnfamiljer idag till exempel. Det gjorde man på den tiden. Tyckte man fruktansvärt vräka barnfamiljer. Det gör man idag också. Mm. Mm. Är det en viktig pjäs ur ett samhällspolitiskt perspektiv tycker ni då? Ja. Absolut. Mm. Leif, du sa det så otroligt. Du sa med sån fas att du får gärna utveckla det. Nej, men jag tycker att det är viktigt just rent politiskt att visa på att man måste ta lärdom av dåtiden och inte upprepa samma misstag. Alltså, det är det. Jag är väldigt visuell när jag går på teater och tittar på olika saker. Jag tyckte om en reaktion när vi tittade på det här lilla hopklippet i början. Mm. Att man tittar ju verkligen på den här, även om man inte hör berättelsen så får man en känsla av att man kan se den här ändå och njuta av den. Mm. Vem är det som har pusslat ihop er på det här sättet, koreograferat? Det är ju Linus Tunström då, vår och Ulla Cassius. Och Roger Liebeck. Ja. Som är koreograf då, som alltså, det är mycket mycket dansant, mycket rörelse i hela tiden så att, ja. Hur känns det? Jag skulle ju säga det är lite Michael Jackson Thriller. Ja, det är lite det och lite Pina Bausch och det är lite Kullbergbaletten och det är lite allt möjligt alltså, så att. Och vi är ju inga dansare. Nej. Men fast man kan tro. Fast man kan tro det när man ser det här precis men det är jättekul alltså. Mm. Det är olika former som samlas alltså. Vilket var det roligaste moveset, kan man säga moveset, det kan man säga. Vilken rörelse kanske man ska säga. Som du lärde dig här, som du kan nu visa här i studion. Nej, det visar jag inte nu. Måste värma upp först. Ja, men det finns flera stycken. Framförallt den här scenen vi såg alldeles nyss. Nej, nu var den borta. Ja. När vi, vad heter det? När ni står på rad och kör den här, eller? Ja, precis. Mm. Ja. Mm. Snyggt som attan. Ja. Vad, om man går på den här föreställningen som har premiär på torsdag. Stadsteatern. Ja. Vad tar man med sig hem när man går hem och pratar om den efteråt? Mm. Kärlek. Kärlek? Ja. En känsla för, tror jag, medmänsklighet. Solidaritet är en vacker... Ja, är det vackra som ryms i det. Mm. Ett utrotningshotat ord. Det är det. Solidaritet, ja. Mm. Ja, men den kommer tillbaka. Oj, det ordet kommer tillbaka. Snyggt. Ni jobbar på det. Mm. Vi jobbar på det. Fint att ha er här, hörni. Torsdag premiär alltså. Mm. Hals und Beinbruch. På tyska alltså. Hals och benbrott. Ja, lite för Halloween-temat. Det ska vara lite läskigt. Bra att du kunde förklara det. Ja, förlåt. Väldigt spännande att se. Tack snälla. Tack så mycket.